Hoi, figuren nedan visar grafen till derivatan f'x. F' säger det bara. För en tredjegradsfunktion. Så tredjegradsfunktion ser ut så här. Egentligen. Okej. För vilket värde på x har grafen till f en minimipunkt. Så om ni kommer ihåg er tabell så har vi x där nu då. Och sen har ni också f' x. Så. Och om vi tittar på den här då. När vi har x som är negativ 2. Negativ 2 där. F' 0. F' x är 0. Och när vi har, vad är det? 2, 3, 4. 4 där. Det är också 0. Och då tittar vi här. Positiv först. När det är före 2. Alltså det är positiv. Den här är positiv. Alltså i-värde på den är positiv. Så har vi här positiv. Och sen det blir negativ här. Och sen blir det positiv igen. Så det ser ut så här. Så. Och sen så. Och sen så. Så om vi tittar på minimipunkt då. Då tittar vi på 4. X är lika med 4. Det här är mini. Här är det maxi. Minimpunkt. För vilka värden på x är f-avtagande? Ser vi att den skulle se ut så här. Så. Så från därifrån. Och sen ditåt. Och vi ser att det är från negativ 2 till och med 4. Så från och med negativ 2 till och med 4. Skriver ni, det finns några böcker som skriver utan den här, lika med tecken. Och då lärarna måste ta hänsyn till det. Men det ska vara så.